Vi ska ta den här utmärkta filen, göra om den, anpassa den lite så att den passar till vår bok på Yogurt But You som heter Matematik 1C. Det första jag gör är att spara om den här filen. Och döpa den enligt en bra namngivningskonvention som vi har. Jag lägger väl den här i... Vi kan kalla den för MA1C. Geometri. Geometri. CI2. Vektor 1. Kallar jag den för. Så. Det andra jag vill göra är att flytta det här inmatningsfältet upp så att det blir lättare att se om man kör det här i en projektor. Och det gör vi här. Sen när vi ändå håller på så sätter vi om bakgrundsfärgen så att den blir ljusgul. Och nu ska vi införa ett ritområde 2. För att lägga till ritområde 2 så använder vi visa-knappen på en Mac. Och ritområde 2. Nu ligger det här och jag vill ha det infällt. Så. Och i det här ritområdet tar vi naturligtvis bort de där. Det jag vill göra nu det är att lägga över de här knapparna som vi har här i ritområde 2. Och sen så har vi nöjer oss med det. Då har vi skapat ungefär samma struktur som i andra lärobjekt som finns i den här boken. För att komma åt de här knapparna och dess egenskaper så behöver vi bara lägga över dem till ritområde 2 så här. Och det där gäller då i och det kan gälla j. Det ska inte vara i ettan. Jag gör det på h. Och jag gör det på logiska funktionen g. Nu ska vi se. Ja, där försvann de. Och då ligger de ganska långt till höger här. Så vi får försöka... Nej, det går inte att dra i de här nu. Och då behöver vi för att komma åt det här så behöver vi använda... Vi behöver låsa upp dem där. Nej, förresten, vi behöver inte alls låsa upp dem eller så. Det är bara att markera dem och flytta. Sådär. Ja, det är flera opposition.